Hej på allihopa, hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra. Idag så ska jag, eller ja, kväll är det ju. Alltså det är första gången jag kommer fira med så här, alltså. Ja, det är svårt att förklara, men det är typ första gången. Jag har mest bara firat med familjen. Hej bubbel, med. Innan kvällen är slut så är det. Ta 3-4 glas. Till min morfar. Gott nytt år! Gott nytt år! Kom här! Hej! Hej! Jag filmar. Va? Jag filmar. Ja. Gott nytt år! Gott nytt år! Vad fan så kommer du ifrån? Ni är musiker? Ja. Jaha! Varsågod! Och jag tackar jag. Oj. Hej hej allihopa! Gott nytt år på er! Nu går vi och... nu går vi! Och det är typ såhär regnar. Men nu kör vi! Vi ska till fotbollsplan och smälla. En bomb. Det ska vi göra. En bar och ja, man hör inte riktigt vad man vad jag säger för något eftersom det är för mycket folk som är här. Ja, jag håller på att prata med hälsa. Ja. ja, men skål på er, gott nytt år, så syns vi när jag kommer hem sen. Eller när jag kommer ju sova över hos min morbror. Så, ja, men vi hörs sen. Nu är jag på väg hem. Eller ja, nu ska jag gå. Eller först ska jag hämta ett paket. Men hur har ni haft det på nyår och vad gjorde ni? Själv firar med min väninna, Chris och Ronny, min morbror. Ja, nu är mamma hemma. Ja, nu är mamma hemma. Vad har du diesel då? Ja, nu är mamma hemma.
Filippa, nu har jag fått ett paket. Eller jag har hämtat ett paket. Och jag tänkte öppna. Jag vet redan vad det är. Men jag tänkte prova att smaka. Det är inget godis eller så. Men det är typ en dricka. Okej, nu är typ för... den är ju såhär försenad. Eftersom att julen... Hej hej. Är helt borta nu. För det är nytt år. Och så. Men jag letade efter i butiken. Och jag hittade den i butiken. Men jag glömde min plånbok hemma när jag skulle betala. Man bara... Ja, men kom igen. Så då fick jag inte prova. Sen när jag hade med mig plånboken nästa gång. Ja, då var de borta. Så nu äntligen får jag testa den här. Så nu ska jag testa. Oj. Skumtomte. Och nu ska jag äntligen dricka den här skumtomte dryckan. Det luktar skumtomte. Jo, det smakar skumtomt också. Den var faktiskt god. 5 av 5, tycker jag i alla fall. Sen vet jag inte vad ni tycker, men... Ja, 5 av 5. Så nu säger jag hej då. Ta hand om er, för det är jävligt viktigt. Så hörs vi i nästa video. Mm-hmm.